varje gång jag konfronterade Gud med den verklighet jag såg blev han ful, vederstygglig, en spindelgud, ett monstrum. Det var ju därför som jag skyddade honom för liv och ljus. Jag tryckte honom in till mig i mörkret och ensamheten. Den enda som fick se min Gud var min hustru. Hon understödde mig, uppmuntrade mig, hjälpte mig. Tätade lockorna. Våra drömmar. Jag måste gå. Inte får du gå. Jag vill att du ska förstå varför jag talar så mycket om mig själv. Jag vill att du ska se vilken fattig människa, vilken ruinerad stackare som står här mitt emot dig. Jag är en tiggare som behöver... Jag ska gå, annars undrar Karin vad jag har tagit vägen. Hon blir orolig. Bara en liten stund till. Så. Låt oss nu snåka lugnt. Förlåt om jag har talat förvirrat och obegripligt, men det är så mycket som kommer över mig alldeles plötsligt. Om det är så att Gud inte finns, vad gör det för skillnad? Livet blir begripligt. Vilken lättnad. Döden blir ett utslocknande. En upplösning av kropp och själ. Människornas grymhet, deras ensamhet, deras rädsla. Allt blir självklart. Genomlyst. Det obegripliga lidandet behöver inte förklaras. Det finns ingen skapare. Ingen upphållare. Ingen tanke.